Här sitter jag tillsammans med Fredrik och min 35 år gamla Gura som har fått nytt liv. Ska du berätta lite Fredrik vad du tittar på med den? Det är en komplett restaurering nästan. Den har inte använts så mycket men den har ju stått väldigt mycket. Mm. Och efter 35 år, även om man inte använder den supermycket, det blir mycket DNA och andra saker så att säga som fyller gitarren. Så vi har gjort en grundlig rengöring, vi har polerat banden med metallpolish och rengjort dem, rengjort greppbrädan från allt smuts som fastnar in under banden. Mm. Den har fått en ny stallmick och vi har gröpt ur kontrollkaviteten ordentligt. Så att allting passar, så att den har fått ett nytt plektrumskydd, nya pottar, ny switch, vi har dratt om all elektronik inuti den och vi har satt en ny översadel där uppe också, vanligt förekommande, de slits ju med tiden, så vi har satt dit en ny i grafit då, så ja. Men det har varit en hel del... Det har varit lite motgångar. Ja. Så är det alltid när man börjar med gitarr, när du börjar plocka ner den. Sen börjar utvärdera vad är det som behöver göras. Och det har dykt upp saker som inte har passat riktigt. Mm. Och så är det alltid när man beställer och försöker få saker att passa in. Att det inte alltid man kan göra det på första försöket. Utan man får... Nej, men trägen vinner. Ja, exakt. Definitivt. Till slut har du fått till den. Nu är den ju jättesnygg. Och dessutom fantastiskt skön att spela på. Och låter bra gör den också. Ja. Kul att du är nöjd. Ja, det är det viktigaste. Så som sagt, nästan som ny efter 35 år. Så jag tackar för ett mycket gott. Tusen tack för ditt arbete. Hoppas du blir nöjd. Jajamän.